Nu, hur har tiden i United varit nu den här första, skulle du säga? Det var bra. Väldigt viktig första tid för mig och få lära känna klubben, allting runt omkring den, alla spelare, ledare och systemet och allt sånt där. Så att, nej, det har varit väldigt viktig tid för mig. Hur stor skillnad är det att komma till en sån klubb? Ja, det är klart att det är lite skillnad. Speciellt allting runt omkring där. Det är klart att det är mer ögon på en klubb som Manchester United än vad det är från Benfica. Så att det är väl den största skillnaden. Vad säger du om allt som skrivits och sagt då? För det är väldigt mycket fokus på dig och på laget som det alltid är med engelska storklubbar. Ja, det är som jag alltid säger, det är inget som jag lägger ner någon fokus på, utan det är, jag gör det som jag tycker är viktigt och fokuserar på det jag tycker är viktigt, och det är, ja, det är det. Vad har du fått för vibbar då från Mourinho? Hur går snacket mellan er? Ja, vi har ett bra snack, en väldigt duktig tränare, och jag tror att jag kommer utvecklas enormt mycket under honom, så att det känns bra. Suger ni er på att börja spela regelbundet i tävlingsmatcherna? Det är klart man alltid vill spela, så är det alltid, men det är en tuff konkurrens och väldigt duktiga spelare, så att vi får se hur det blir, men självklart vill man alltid spela, så är det. Har du någon känsla av att Mourinho är en sån som vill bryta ner för att sen bygga upp och testa karaktären hos sina spelare på något sätt? Det har jag faktiskt ingen aning om, det vet jag inte, men det har precis kommit till klubben, varit där i ungefär en och en halv, två månader ungefär, så att det är en process liksom, och jag börjar komma in i det mer och mer, och jag tycker senaste veckan, träningsveckan, så har det gått väldigt bra, och jag känner att jag kommer in i det mer och mer, så att det kommer bli bra där, tror jag. Så har du fått en ny lagkamrat nu också då, Zlatan Ibrahimovic. Hur ser du på den påskriften? Det är väldigt roligt först och främst att få chansen att spela med honom igen, och väldigt viktigt för klubben att få in en sån kvalitetsspelare, så att det kommer bli riktigt bra. Han är viktig både på och utanför planen. Håller han fortfarande hög svansföring där på Carrington i gymmet? Han har inte varit där, om det är det du menar, men så att jag vet inte riktigt. Men nu är det VM-kval, Bulgarien. Det är en ganska lätt match enligt vissa, men hur ser du på det? En lätt match skulle jag inte säga. Det kommer bli en väldigt tuff match. Hemma så gick det bra för oss och vi spelade bra, men det är en helt ny match nu. De har spelat på sin hemmaplan, så att det kommer bli en tuff match, men vi ser fram emot det. Hur känner du att komma till de här ganska mycket sköna öststatsvibbar man kommer in på de här arenorna? Det är inte något som du har spelat på under de senare åren, kan jag tänka mig. Nej, det är roligt. Det är intressant. Jag tycker det är väldigt roligt att komma och spela överallt. Så att, det är kul. Hur mycket utvecklas man och ha den matchningen och sparringen på träning som man har nu, som du har haft i United? Känner du att man lyfter man sig ett steg till då? Det är klart att man är van med hur det är i klubben. Liksom. Man plägar sig åt av det. Så att, det är klart att man tar med sig mycket från klubblaget när man kommer till landslaget. Så, men samtidigt här i landslaget så får man stoppa in landslagstänket. Men själva tempot och allting i det man gör, så det tar man ju med sig. Sitter det landslagstänket då? Är ni komfortabla och lugna i det som Janne har velat bygga upp? För nu blir det mycket kortare samling och mindre träning för er och två tajta matcher. Det tycker jag. Vi har varit väldigt noggranna med det under hela kvalet och vi vet exakt vad vi ska göra på plan, så att där känner vi oss väldigt trygga. Kul att ha dig här. Tack så mycket. Härligt.